Vi kan ta den idag. Men det är, ja, men snälla, ska ta. Ja, men vad ska vi göra för bilder? Ja, men det är 304. 304. Det kommer tillbaka till honom. 304. Ja. Först tar de låten och sen ska han pressa in de här bilderna. Jag skulle gå tvärtom, tänkte jag. Men inte det är du som det där, du. Ja, det går nog. Är det jag? Med Guds hjälp och tandborste ska jag nog. Okej, då förstår jag. Vad sa vi då? 3 och 4. 3 och 4. Så. Ja, inte jag. Som en gummiboll kommer jag tillbaka till dig. Som en boll kommer jag tillbaka till dig. Hej, hej, hej. Jag är en gummiboll och du bollar med mig som du vill. Som en gummiboll raring, det är vad du gjort mig till. Jag borde säga nej när jag vet du närar mig. Men som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Jag har flytt från dig. Jag har till och med gjort slut. Men så ber du mig och så blir allt som förut. Att som en gummiboll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll kommer jag tillbaks till dig. Som en boll.